Är du trött på dediga buntar och frysna armar? Då har vi den perfekta produkten för dig! Flaffs TV Show! Pink Flaffin Jack! Pink Flaffin Jack! Pink Flaffin Jack! Pink Flaffin Jack är den perfekta jackan för dig med inbyggd brödmaskin. Om du beställer nu så skickar vi även med små puffiga puff-puff-musikfluffar. Den skillnaden med Pink Flaffin Jack är att det är ekologiskt bomullstyg. Nu slipper jag baka och vara frusen. Vad gött! Den är så mjuk och skön. Och den här är god. Alltså den fungerar verkligen inte. Den är jättedålig. Nu slipper jag degiga bunkar och vara frusen. Det är perfekt. Den här är den perfekta produkten. Är du trött på degiga bunkar och frusna armar? Då har vi den perfekta produkten för dig! Pink Flaffin Jack! Pink Flaffin Jack! Pink Flaffin Jack är den perfekta jackan för dig. Med inbyggd brödmaskin. Om du beställer nu så skickar vi även med små puffiga puff-puff-musikfluffar. Den skillnaden med Pink Flaffin Jack är att det är ekologiskt bomullstyg. Nu slipper jag baka och vara frusen. Den här är den perfekta produkten.